Hej, jag är här för att demonstrera hur man kan skapa en tvådimensionell glidare i GeoGebra. Och det vi ska göra är att vi ska börja med att definiera en punkt som glidaren kommer ligga på. Sen så tar vi och definierar en vinkelrät linje. Och sen tar vi en till punkt som vi fäster på den linjen. Förutom att vi använder en polygon. Jag använder en regelbunden polygon, men man kan använda andra om man vill ha andra format på sin glidare. Och så väljer jag att den ska vara 4 för en perfekt fyrkant som kommer vara området för min glidare. Jag definierar här efter en punkt på objekt som jag sätter där. Och sen så kan jag flytta runt den här punkten och den kommer hålla sig innanför objektet. Det jag gör nu är att när jag vill göra ett anrop på denna så använder jag mig av funktionen x av e, för e är min punkt. Då får jag ut det värdet där. Men det beror ju helt och hållet på var jag placerar polygonen. Så det vill jag ändra på. Så jag tar och börjar med att definiera en funktion som vi kallar x-koordinat. Och den ska tilldelas följande. Den ska vara x av e minus x av a. Stort a där med. Och nu går den mellan noll och 1,94 som är gränsen jag satt här. Okej, jag kommer göra samma sak för y-koordinaten. Jag kan mycket väl ha stavat fel till detta, men det viktigaste är att demonstrera hur detta kan funka i videon. Y-koordinaten definieras därför som y av e minus y av stora bokstäver hela tiden. Och ser vi här hur man kan flytta det från olika värden. Och jag tror jag lyckas definiera den. Japp, den blev minus sig själv. Då ändrar jag om definitionen så att det står ett a där. Och det jag har gjort är att jag har dem definierade rätt nu. Men om jag vill ha det från ett visst värde till ett annat så skulle jag ju kunna ändra på det. För jag vet det är punkten B. Och om jag vet punkten B så kan jag normera det hela. Och då tar vi en normeringsfaktor genom att vi tar normering kallar vi den. Den tar vi x. Den ska tilldelas x av b. Minus x av a.
Det vi gör för att få den här normerad, det är att vi tar och går in definitionerna här, sätter en parentes runt det hela. Så delar vi det på normering. Som är min konstant. Och då gör jag samma sak med y-koordinaten. Sätter en parentes runt allt. Så delar jag med normering. Jag vet inte, jag är osäker på om jag fick ett enterslag med där. Så. Om man tittar på värdena här ute så går de mellan 0 och 1. Och om man inte är nöjd med det så kan man till exempel säga att jag vill att det ska gå mellan 1 och 10. Då tar man gånger det man vill ha där. Så gör vi samma sak här. Sätter samma skalfaktor på båda och då kommer värdet gå mellan 10 och 0 respektive 10 och 0. Men jag kan även ha olika skala på x-axeln och y-axeln. För om jag tar här så säger vi att jag vill att det ska gå mellan ja, att x ska gå mellan 1 och 0 och y ska gå mellan 0 och 10. Så det är inga problem. Och det funkar alldeles utmärkt. Sen allt jag ska göra nu det är att jag vill snygga till detta. Så jag kan flytta runt och sånt lite. Och med tanke på att jag vill flytta runt så vill jag ha kvar punkten A. Men jag behöver inte visa etiketten. Punkten E behöver jag inte visa etikett på heller. Punkten B kan man bara säga också. Jag vill inte visa etikett. Punkten C och D kan jag helt och hållet strunta i. Och den vill jag inte visa etikett på. Och om man vill så kan man faktiskt dölja punkten B också. Om man vill ha det där. Och det är vad jag tänkte gå igenom. Och då har jag detta. Och det jag behöver göra när jag anropar mina kommandon är att jag skriver in x-koordinaten och y-koordinaten på de sätten. Om man vill kan man göra väldigt mycket kortare så att det är lättare att skriva. Till exempel så kan jag definiera en punkt som x-koordinat och y-koordinat. Tar vi till exempel punkten F. Tilldelar vi den x-koordinat. Komma y-koordinat. Glömmer jag ett R där. Ser vi den kommer gå mellan 10 och 0 och 1 och 0. Så, det var allt för mig. Hoppas ni har lärt er någonting.